De senaste åren har det kommit tusentals ensamkommande barn och ungdomar som söker asyl i Sverige. Barn och ungdomar som ofta varit med om väldigt svåra traumatiska händelser. Det här är barn och ungdomar i behov av mycket stöd och trygghet. Rädda Barnen träffar de här ungdomarna och barnen individuellt. Vi gör det också i grupp. Vi har tidigare själva hållit i grupper på boenden för barn. Nu utbildar vi även personal på boenden för att kunna nå ännu fler barn. Det här är en komplement till barn- och ungdomspsykiatrin och socialtjänstens insatser som vi är väldigt glada över. Och vi vill tacka alla Postkodlotteriets köpare för att vi får den här möjligheten att ge trygghet och stöd till barn.